Hell yeah! All right. En öl till den damen. Eller en läsk, vilket du vill ha. Ja, jättebra. Kan du namnet också? Bandet heter Peter, Björn och Jan, och du är liksom en av fem svenskar jag träffar som vet. Det är helt sjukt. I New Orleans vet alla, det är jättekonstigt. Men sånt är livet. Peter, Björn och Jan, nu får ni åka hem och så får ni hitta dem på nätet. På den där sajten som inte betalar musiker någonting. Den. Ja. Nej, inte iTunes, de betalar. Det här är en sån annan. Sajt. Men det kan vara bra ibland när man ska göra lite research och sådär. I alla fall, killen som är leadsångare från det här bandet, Peter Morén, han kom och så sjöng han på min platta. Och då sjöng han på den här låten som är första låten på B-delen av skivan som vi snackade om förut. Som heter What Comes Next. Så jag tänkte vi ska köra den låten nu. Men då måste ni lära er hans del och då går den så här. Ahaha, er tur. Och så nästa. Ah ha ha. Det är jättefint. Vi ska lägga till en överstämma också. Då går den jättehögt. Så ni som känner i fin form ikväll, ni får ta den. Tillsammans, lågt och högt. Ska vi testa? Jag ska räkna in den också. Jag ska räkna till 4. Och sen ska jag räkna till 1. Och sen får ni 2 beats på er och andas. Stort djupt andetag. Och så startar vi på beat nummer 4 igen. Inte svårt alls. 1, 2, 3, 4, 1. Ahaha. Ingen tjuvstart och tack. Ahaha. Jättefint. Okej. Vi ska spela in den också. Så då har vi den här micken här. Jag tror den funkar rätt bra. Nu är det tyvärr så att ni som sitter längst fram behöver inte sjunga så himla starkt. Men ni som sitter bak, ni måste sjunga trippet så starkt. För den här micken är inte så bra. Och ni är så långt ifrån. Ni blir inte nervösa nu, nej. Stor applåd!